Tjena allesammans som jag spelar Channel switched. En video och jag vill bara säga att anmälan är uppe. Och till CS-senioren, det är två lag som har anmält sig än så länge, eller anmält sig, som vill vara med. Det är, jag vet inte om jag får ge ett hans namn, men jag sa det ändå. Det är en känd YouTuber, Sigge. Eller Sigge, ja, vanliga Sigge från Simon Sigge Silsvik. Han har anmält sig, så jag hoppas fler anmäler sig nu när han ska vara med. Så han och jag ska ta ett snack. Channel created. Anmälan görs då genom Channel moved. Denna tillsvika. Nipen till denna finns där. 80.70.145.84. Jag kommer lägga den IP:n i beskrivningen med, så ni behöver inte vara oroliga. Ni joinar den och sen kommer jag mova in mig här i mitt kontor och prata med er och så om lite grejer inför turneringen. Så nu ska jag lägga ut denna och ha det bra, hejdå.